When I look at you med Miley Cyrus. Den valde jag för att jag vill få fram budskapet med att alla ska kunna acceptera sig själva för dem de är. Kom igen, Mikaela. Ni är med juryn i brygga. Everybody needs inspiration. Everybody needs a song. Beautiful melody. When the night's so long, there is no guarantee. Mikaela, stående ovationer av favoritpubliken där borta. Hur är läget här? Oh, här är det. Visuellt, Mikaela, så tycker jag det är helt rätt. Ser skitball ut. Sångmässigt är det godkänt. Jag tycker jag saknar lite dynamik. Alltså att det skulle kunna vara gå ner lite i tona och springa iväg i crescendo med din röst.